Okej, hej Peter! Idag så har du berättat lite för oss här på Visionsdagen i Östersund om ditt arbete på Sunnadalsskolan och Marinmuseet i Karlskrona. Och då tänker jag så här, du blev helt plötsligt av med en verksamhet. Hur kommer det sig? Ja, vi och eleverna blev av med verksamheten egentligen. Ja. Men nej, alltså, vi hade ju 13 års bakom oss med de här olika teaterproduktionerna och varje läsår. Och hade stöd av Stiftelsen Framtidskultur med pengar och sådär. Och vi hade snålat in och fått de här pengarna och räcka rätt länge, mycket längre än vad som var tanken egentligen. Och när de tog slut så pratade vi med kommunen, då, skolans huvudman, om hur ska vi gå vidare. Ska vi fortsätta och med vilka pengar och hur ska det lösa sig? Sådär. Och man var nog inte riktigt överens i kommunen hur man skulle hantera det här. Nej. Det blev liksom lite svart och petter och den här frågan bollades fram och tillbaka. Kanske var det så att ingen vågade ta beslut helt enkelt. Nej. Och så, då gjorde det till slut att det rann ut i sanden och till slut sa man att vi har inga pengar och vi kan inte fortsätta. Och då var det väldigt olyckligt, för att då fick eleverna ett besked 4 dagar efter att de började det här läsåret då, att det inte skulle vara någon teaterproduktion på Sunnadalsskolan, och det är ju inte rätt mot eleverna. Och så blev det en diskussion i kommunen och på sociala medier och i media, och eleverna gjorde en jättefin manifestation själva där de kunde berätta om hur mycket det hade betytt för dem. Och gamla elever tog ansvar för sådana som går på skolan och skulle vara med om det här och menade att det här måste de få vara med om, för det har betytt så mycket för oss. Och kunde vittna om det. Och då blev det en diskussion som jag tror att gjorde att man fick upp ögonen för värdet av det här i Karlskrona. Och några veckor senare så togs det ett beslut om att man skulle skapa en mer hållbar och långsiktig grund för det här, både ekonomiskt och personalmässigt, så att vi kan få in nya människor som jobbar med det. Och sen så en långsiktig ekonomi som skulle vara år från år framåt. Så att det här blir nu en permanent verksamhet. Fast man snubblade det här året då. Av olika anledningar. Och det man lärde sig av det är väl, kanske var det så att vi genom att, vad ska man säga, det ställdes på sin spets. Så fick alla tänka efter, vad har det här gett och vill vi fortsätta ha det här? Och på vilket sätt ska vi jobba vidare? Och på vilket sätt kan vi börja för en hållbar ekonomi också? Ja. Och nu är det gjort. Ja. Så det blev ju bra så till slut. 13 års delaktighetsarbete som hotades att läggas ner gav er en ny start på ett sätt. Ja, det kan man säga. Och samtidigt så berättar du att det var inte ni som professionella utövare som bedrev kampen för att rädda verksamheten. Nej. Utan det var de som hade varit delaktiga tidigare. Ja, så var det. Som tog med sig de nya potentiella brukarna utav teatern. Ja. Är inte det ett väldigt gott betyg för en verksamhet? Så tolkar jag det. Det kände ju vi då, vi som hade jobbat med det. Och vi hade ju liksom lite grann gett upp nästan. Ja. Och ville väl kanske inte heller på det sättet gå ut heller. Utan vi bedrev ju vår diskussion på andra nivåer liksom runt det här. Ja. Men jag har aldrig upplevt, och det har vi pratat om, vi som jobbar med det, att vi fick ett fantastiskt mandat från våra elever att också gå ut och jobba för det här. Och se till att det här blev hållbart och långtidssäkrat. Och ett sådant mandat har jag aldrig fått. Nej. I mitt yrkesliv någon gång. Nej. Och det tog oss faktiskt. Det har vi pratat mycket om, just det. Ja, att få jobba långsiktigt. Ja, nej, just det mandatet som vi fick från eleverna. Från de eleverna. Gamla, alla gamla elever som säger, nej men det här får ni inte sluta med. Det har betytt jättemycket för mig. Ja. Och sen alla de vittnesmål som kom in på just något det. Sätt. Och det var ju inte bara elever, utan det var andra som, det var gamla politiker från Karlskrona och tjänstemän som också la sig i det. Och vad ska man säga, på en ganska tung debattnivå började diskutera värdet av det här på en annan nivå som inte eleverna förde just då. Men just det. Så det blev 2 spår liksom som var väldigt kraftfulla. Du berättade något annat också om verksamheten som jag tyckte var intressant. Du berättade att när ni jobbar delaktigt och släpper in eleverna i process för att göra teaterföreställningen så får eleverna skriva manus. Då arbetar de utifrån läroplanen och så. Men det är inte så att ni lämnar dem vind för våg, utan du säger att
er närvaro och er delaktighet som pedagoger och er lust är minst lika viktig. Så ni är också medskapande i processen. Kan du berätta lite om det? Dels, det är jätteviktigt att man aldrig lämnar elever i en uppgift. Eller att man kanske vill jobba lite okonventionellt och lite fritt. Och så man jobbar med det här och ni får göra hur ni vill. Och så. Det är, tycker vi, ingen bra pedagogik. Utan det vi har gjort det är att vi vuxna som är runt omkring, vi bestämmer ofta kontexten runt en ny pjäs. Vi gör ett synopsis. Vi bestämmer vilka karaktärer som ska finnas. Så att det blir liksom ett läromedel för eleverna, en ganska klar struktur och karta. Mm. Och det eleverna gör i det sen, det är att de går in med sina erfarenheter, med sitt språk och gör dialogen. Mm. Och bygger manuset då i dialogform. Mm. De bygger på vårt synopsis och gör i manuset utifrån en ganska färdig berättelse. Mm. De kan ändra berättelsen om någon kommer på en idé som de argumenterar med oss. Men gör så här istället. Mm. Och det har hänt. Men vi vill för att det ska bli en bra och strukturerad verksamhet. Eleverna ska ha tydligt mål. De ska kunna utvärdera det de själva gör och känna att de går i mål. Och kunna reflektera över sin egen process i det här, så måste vi vara jättetydliga. Och det tycker jag, det gäller all verksamhet i skolan, att ibland i viljan och strävan att vara nyskapande i skolan så har pedagogen tagit ett steg tillbaks. Och det är felaktigt. Pedagogen ska hela tiden vara med så att pedagogen blir ett föredöme för eleven med de verktyg och den kunskap och de förmågor som pedagogen har ska ju eleven kunna identifiera sig med och liksom spana in och säga ja, men så kan man göra, det där lär jag mig av. Och där vill vi vara närvarande hela tiden. Och det upptäckte vi när vi gör det, så tycker vi själva att det är så mycket roligare. Ja. För det triggar vår egen kreativitet. Ja. Så på något sätt så händer det då att vi jobbar ihop med eleverna. Vi märker att vi blir samspelta i detta. Vi jobbar tillsammans. Ja. Du berättade också någonting om att för att kunna göra det här så fick du också lov att slippa en del av dina ordinarie arbetsuppgifter som lärare. Och du jobbar både som lärare på Sunnadalsskolan och inom Karlskrona Marinmuseet i Karlskrona. Ja. Så du har tjänster på båda ställena. Och därifrån så fick du på något sätt också skapa dig dina egna arbetsuppgifter för att kunna jobba med de här eleverna med de här behoven. Kan du berätta också hur det är? Ja, från början var det ju så att jag jobbade ju i skolan och hade mina lektioner där och gick i ett schema. Och precis som alla andra lärare gör. Och vi var på museet och sen så såg man där en möjlighet i den här verksamheten. Och då pratade vi om att för att kunna utveckla det, vad krävs då? Ja, då måste jag jobba mindre i skolan så att säga. Man måste lyfta bort lektioner och lektionstid för att jag ska kunna sitta och kanske jobba med de här nätverken och få ihop folk och söka pengar. Och då så stod museet för den tiden. Man kan säga att man liksom köpte loss den tiden från skolan. Så skolan och museet samverkade? De samverkade om det. Både ekonomiskt och praktiskt? Ja, kan man säga att man gjorde. Så att det blev liksom en yta för mig. Man tog bort en del av min undervisningstid. Och sen fick jag en yta att jobba med det här. Lite övergripande och sy ihop och komma med idéer. Och även experimentellt pröva olika saker med elever också. Så att jag fick en fri yta. Och det är nog det som är, tror jag, hela poängen. Alltså, det är ju en ynnest att få jobba så som pedagog och lärare. Att få den fri ytan. Ja. Att få kunna utveckla sina idéer på det sättet. Där tror jag att det är nyckeln till den, vad ska man säga, framgången med det här arbetet. Det är nog att jag tilläts göra så. Ja, tror du att den nyckeln är överförbar på fler, eller är det någonting som kostar jättemycket pengar och är jättesvårt att göra? Egentligen kostar det ju inte så mycket, därför att jag tror det finns massor med lärare som har väldigt mycket idéer som de skulle vilja pröva. De har idéer om samverkan med andra, kanske kulturinstitutioner eller konstnärer, men de får ingen möjlighet att förverkliga dem eller pröva dem, därför att man är fast i den här skolstrukturen. Och där måste man i så fall kunna identifiera de lärarna som har de här idéerna där det är relevant med läroplan och måluppfyllelse och sådär. Och sen släppa dem fria lite grann och få pröva och utveckla det här. Och där skulle museerna kunna komma in som en delfinansiär och stötta. Ja. Det är ett bra uppdrag som du har gett oss nu här då får ni det. Visionsarbetet. Ja. Tack Peter! Tack så mycket!
Det är ganska stort.